Sverige är inget stort land, men vi är en stor idrottsnation. Och man kan ju fråga sig hur det har blivit på det viset. Det finns säkert många förklaringar. En och en mycket god förklaring är alla de ledare som arbetar ideellt med att hjälpa unga människor att utvecklas idrottsligt, men också socialt, som kamrater, kompisar. Ovärderliga insatser för ett land och för ett rikt liv för den enskilde. Till alla de ledarna, ett varmt tack. Utan er hade Sverige inte varit en stor idrottsnation. Därför är det också väldigt fint att Sveriges idrottsakademi har beslutat att utdela sitt hederspris till en ledare. Den som får det mycket prestigefyllda priset för sina stora insatser som ledare är Lennart Johansson. Lennart Johansson är en i alla avseenden stor ledare. Han har gjort sin insats i sin älskade klubb. Han har gjort en, ja det hörde vi på läktaren vilken den var, i sin älskade klubb. Han har gjort den i sitt förbund, i Svenska fotbollsförbundet. Och han genomför den nu som president i UEFA. Överallt har han burits av samma värderingar, samma ideal. Fair play, rättvis behandling, ställ upp för din kompis, gemenskap, solidaritet. Tidlösa värderingar som fungerar varhelst man än i idrotten gör sin insats. Och Lennart har gjort den från klubbnivån ända ut i de internationella sammanhangen. Hans storhet visas också vid de tillfällen då det inte alltid gått hans väg. Sånt händer också i idrotten, att man möter nederlaget. Men också då har Lennart visat obrottslig lojalitet mot dessa värderingar. Och därför i nederlagets stund utvecklats till vår store idrottsledare, till den största segrare, därför att han bar också nederlaget. Lennart Johansson, så här låter Svenska Idrottsakademins motivering. Idrottsakademins hederspris delas ut till en person inom idrotten som genom sin livsgärning skapat beundran och respekt och vars bestående insatser berikat svensk idrott. Lennart Johansson, kom upp här på scenen, ta emot ditt pris ur hans majestät konung Karl den 16 Gustavs hand. Majestäter, kungliga högheter,
herr statsminister, idrottsvänner. Jag tror att ni kan förstå hur jag känner det just nu. Jag är överraskad, men jag är framförallt tacksam och väldigt, väldigt stolt. Jag vågar vid det här tillfället ta min utmärkelse som ett tecken på den uppskattning man visar och bör visa för de hundratusentals ideellt arbetande ledarna i det här landet. Utan deras insats stod inte Sverige där vi står idag. Tack så mycket.